Vet du om att i år är din marginalskatt 102%? Du pratar så på en priposa, så många procent finns ju inte. För hon var inte särskilt hemma i den högre matematiken nämligen. Jo då, fick hon höra. I Monismanien fanns det hur många procent som helst. Och om man la ihop inkomstskatten och de sociala avgifter som Pomperipossa skulle betala eftersom hon var egen företagare så blev det 102%. Sen fick Pomperipossa säga vad hon ville. Ja, här har man i skattepolitiken nu med förtjusning citerat en intressant artikel av Astrid Lindgren. Jag fick den just här i Expressen och har ögnat igenom den också. Den är en intressant kombination av litterär förmåga och stimulerande litterär förmåga och djup osakkunskap i skattepolitikens irrgångar. Men det sista begär vi ju inte att Astrid Lindgren ska klara. Ja, han säger det begär man inte att Astrid Lindgren ska klara, men jag begär att Gunnar Sträng ska klara det, och det tycker inte jag det verkar som att han räknade så stort mycket bättre än jag. Eller de som överhuvudtaget satt där på Haga och räknade ut det här måste inte ha tänkt efter så särskilt noga. Och det här som han påstår är felräknat, det är i så fall är det Riksskatteverket som har räknat fel, för jag har siffrorna därifrån.